Tjena och välkomna tillbaks. Ja, idag skulle vi ju åka till BMW och jag skulle ha fått lite extra grejer, lite karbon och sånt till nya bilen. Men tyvärr så var det restat och vi får vänta över en månad på det. Så det blir lite surt. Men det blir ett avsnitt ändå. Jag är så himla sugen på att testa den här nya kameran jag filmar med nu. Jag tror det heter Gimbal. Så jag tänkte gå igenom lite nya bilen och hur den känns här. Och sen lite vad som kommer hända framöver. Bland annat är det här fystestet som jag har pratat om. Och sen är det en gäst på gång nästa vecka. En hemlig känd gäst. Så häng med hela vägen idag så kommer jag berätta vem det är. Spännande va? Ja, man kan ju diskutera det här med hybrid, elbil kontra vanlig bensin- eller dieselbil. Men just nu förespråkar jag hybrid. Jag hade ju beställt en V8 förut med en skatt då på 30-40 tusen och nu var det 360 kronor. Så det är ju en fördel. Sen har man ju hört många man känner som har varit lite skeptiska mot andrahandsvärdet på det här med elbilar. Så det är ju jättetråkigt att man köper någon bil för 600-700 tusen och sen efter ett år är den knappt värd någonting eller 2 år. Och det är ju just batterierna och man vet inte. Man pratar elbil, vad som kommer hända med dem. Ingen vill byta in dem, det är ju jättetråkigt. Så därför kanske hybrid är grejen just nu. Jag tycker i alla fall det. Det är otroligt mycket finesser och det här med hybriden. Men det fina med en sån här bil då, eller tanken hur man ska jobba är ju att man då slår in här på resmål. Man slår in då hela resan. Om jag till exempel ska till Stockholm så slår jag in resan till Stockholm och hem från Stockholm. Då räknar han ut då när han ska använda hybriddelen. Tittar man inne så, ja, den här stora displayen jag har pratat om. Skinnklädsel och ja, allt som man kan tänka sig behöva i en bil. Karbon här också tycker jag är skitcoolt. Baksätet är förhållandevis stort. Nu har jag skjutit min stol ganska långt bak. Så man sitter väldigt bra om man är 4. Oj, t-shirts. Undrar vad de ska. Och sen här den här specialen som vi har byggt här för att få in då genom ventilation här. Så att det ska blåsa in ännu mer. Och det funkar väldigt bra. Och sen är det ju panoramatak i den här. Sen för hundarna då så tycker jag det här är väldigt smidigt. Med den här dubbelluckan här. Som du kan öppna då på den här lilla knappen så. Då slipper man även repor då på lacken. Utan de hoppar in här och det fungerar bra. Sen kan du även sänka där om man vill det. Så sänker man ner den. Även smidigt då om man skulle använda den för att handla och sådär. Ställa grejer på. Sen har jag ju beställt den här buren. Den är måttanpassad då från Alfta-buren. Jäkligt smidig bur. Som är precis då passar i bilen. Sen har jag även kapat hål här då för att få in lite mer luft från ventilationssystemet. Kollar man motorutrymme på en sån här bil så det är ju inte så roligt. Det är ju mest plast och sånt idag. Tyvärr inget speciellt lullull. Sen är ju BMW experter på att alltid sätta dit riktiga bromsar. Och det sitter ju riktiga ok och skivor här. Så man behöver ju inte oroa sig för den biten. Ja, det var det ni fick se idag. Ni får nöja er så.
Men det kommer mer som sagt i juni, slutet på juni. Nu på fredag åker vi på fystest och vi ska försöka filma där och få med allting och se allt vad som händer där. Hoppas ni kollar in där också. Sen den här hemliga gästen som kommer nästa vecka som är Peter Wahlbeck. Jag känner honom lite privat så vi ska åka ner och hälsa på honom och göra ett litet reportage inne i hans ateljé, konstateljé. Sen blir det lite annat roligt som kommer hända. Kanske dyker någon gammal filur upp, Dragan eller någon, jag vet inte. Vi får se. Men kul att ni tittar igen och ni vet, droppa gärna en like här eller skriv någonting, då blir jag jätteglad. Eller prenumerera om ni vill det. Ni får ha en trevlig dag, hej då!